När man hela kunde ni vid här på min lilla YouTube-kanal. I dagens lilla rating är det faktiskt den här Loka Päron. Så ser vi det till. Ska se Loka Päron. Det låter lite bra att se om. Ja, det var nice. Det finns med olika smaker, det finns med citron, vanlig. Det finns något som är hallon. Loka. Så vanlig Loka. Det betyder att den här fel. Ja. Jag är ju kall då. Ni kan få fem av fem av mig. Nice. Kolla att ni inte visar att de inte likar, kommentera, prenumerera, subscribe på kanalen. Sprid min kanal vidare så att jag får fler prenumeranter. Så hörs vi nästa video. Hejdå.